Nu är det dags att svara på lite tittarfrågor. Alltid som vanligt får vi mejl till Robins. Här är veckans mejl som vi valde ut. Hej Robin, jag undrar om ni någonsin har tråkigt på redaktionen. Hälsningar Ingela. Skojar du? Ja, det har vi, det händer. Men jag måste säga att jag är ganska duktig på att hitta på saker som lättar upp stämningen när det blir tråkigt. Ja, men han kommer väl snart tillbaka, eller? Vet du vad vi skulle kunna göra så länge? Viskeleken. Kommer du ihåg? Man viskar och så ska man säga nu. Vi kör, jag kör. Ja, och så säger du. Alla negrer måste dö. Nej, det sa inte jag. Det jag... Jag sa till dig, idag blir det korvstrågan efter lunch. Och det sa jag till dig. Men vem var det som sabbade? Vem sabbade? Vem förstörde? Ja, vem fan var det som sabbade? Trist. Mycket trist.